första intrycket av det här stället var att det var lite sjabbigt. Men vi har sovit helt fantastiskt bra här. Och vi struntade i frukosten för 90 kronor för det var bara vi som skulle ha det. Så var jag nere och handla lite. Och jättefint kök. Och fantastisk säng att sova i. Den här trappan är lite, man får vara rätt så observant. Så på ovanvåningen, och ja, tv och, ja, men det har varit helt perfekt att bo här. Och man utnyttjar ju verkligen åkrarna i utsikten. Men nu ska vi ta vår frukost. Vi köpte färskpressad apelsinjuice. Det var väldigt gott. Vi sitter och tittar här. Vi har hittat en gratis turistbroschyr här som var väldigt, väldigt bra. Och så ska vi då cykla. Vi kommer aldrig ner till Skanör Falsterbo. Vi är här vid Höllviken. Vi ska cykla upp till Vellinge, Tygelsjö, Bunkeförsland. Och sen så kommer vi upp till Malmö här. Och där tar vi tåget norrut igen. Och vädret är helt fantastiskt. Så nu är det bara till att dra på oss kläderna och packa ihop. Så drar vi. Vi ska hitta på någonting. Ska vi ta första stoppet redan? Vi måste in här nu när vi är här. Vi behöver inte gå in och titta på allt. Vi kan ju bara kolla. Nu är vi vid Vellingeblomman. Och jag har inte cyklat särskilt mycket. Men vi måste in här då. För det vet vi. Jag älskar blommor. Så häng med. Ja, så börjar de dyka fram för lunchen. Det ser väldigt gott ut. Det här ser väldigt gott ut. Vad serverar ni här för någonting? Här på Farmerinas Bistro så serverar vi en barbecue varje lördag och söndag. Och då har vi lite hemgjorda sallader, surdegsbröd från vårt egna bageri. På grillen så hittar ni lite närproducerad fläskkarré och korvar. Och sedan så har vi även grillade majskycklingklubbor. Sorterade grönsaker och massa goda såser. Nästa gång får vi parera in det bättre så vi kommer hit till lunch. Alltså det här är det största popcornsortimentet jag någonsin har sett. Här, kolla! Alltså man får på hela sådana här kolvar och så. Fruktstund! Och där borta ser vi Malmö. Cyklingen så här långt idag har varit rätt så tråkig skulle jag väl vilja säga. Halvkass underlag, mycket cykelleder ut till bilvägar. Hur långt har vi cyklat nu ungefär? Kolla. Nu kanske. Ja, 14 kilometer. Och vi är snart i Malmö. Vi är här ungefär. Och vi vet inte riktigt, vi hoppas att vi kommer ut här till kusten. Det har varit lite, vi har cyklat in i landet och det har inte varit särskilt kul vägar. Transportsträckor ska jag väl kalla det. Men vi hoppas på bättring. Aha, hästarna har varit ändå. Ja, vi har ju slarvat bort leden ett tag nu, men det gjorde faktiskt ingenting. För vi hittade ett fantastiskt ställe, så om du ska cykla sydkustleden, försök att svänga ut till kalkbrottet och brofästet, vad heter det här? Bunkeflostrand eller någonting, jag skriver med på bloggen, men det var helt fantastiskt här uppe. Kolla vilken utsikt! Only all the time.
Vad det doftar gott här. Oj, där var det grönt vatten. Där är man en sann optimist, kan jag säga. Vadå? Är det olåst? Ja, kolla på det där. Okej. Det gjorde det. Det här var väldigt fint upplagt. Så jag har vanliga köttbullar. Jag har tagit något vegetariskt med hummus och svamp. Halloj. Halloj. Ja, nu har vi ätit gott här i Slottsparken i Malmö. Det är ett ställe som jag har pratat om att vi skulle käka på väldigt många gånger. Och det var väl väldigt vällagat. Ja, va? Och mysig miljö. Och nu ska vi gå några runder i parken här bland alla rosor och växter och designträdgårdar. Men, och sen så är det bara tåget norrut. Så tycker ni att ni vill se mer av det här så glöm inte en sådan och prenumerera på kanalen. Så ses vi igen. Hejdå! Hejdå!